Ridebrain har samlat hela året för en stor jäklans skattjakt. Det finns inga regler. Vi har gömt 26 stycken priser innehållandes koder. För att få dem måste du ta hjälp av ledtrådarna som vi ger er med Åre-koppling. Erik, nu måste vi skynda oss. Okej, här är första ledtråden. Det sägs att när dessa lampor tändes 1996 ringde NASA och undrade vad det var som lös. Men i vilken stolpe hänger priset? Ska vi titta på alla stolpar? Vi är ju hur bråttom som helst. Och vilka stolpar ska vi ens titta på? Och det är svårt, eller så är det min dyslexi som ställer till det för mig. Men jag, det är några jag kan. De korta texterna förstår jag jättebra. 8 i 8, glöm inte bort vart du ska på skylt. Och du ska... Vänta, 8 i 8? Titta, det är Jens! Vad roligt. De är också på skattjakt. Du kan ju läsa bättre än vad jag kan. På ni punkelprist besökt år 1989 var det först. Oj, det var ju svåra. Det var jättesvåra. Hörde du farbror-ljudet? Ja, ska vi se här. Detta rail är i direkt anslutning till årets äldsta lift. Det är väl den här. Ska vi fråga om det här årets äldsta lift? Ja, fråga. Vilken lift är äldst? Kanske har ledtrådar. Åre. Och vi har att ha den lite uppe. Men vet du vilken som är äldst? Vilken har stått här längst? Vilken lift i systemet är äldst? Alltså, det är öppnet. Vi är på, så här, på en skattjakt. Men jag förstår att du inte förstår. Men tack ändå. Ja. Vi förstår att du inte förstår, men det är okej ändå. Vad fattar du inte? Jag fattar inte det. Detta rail är i årets äldsta lift. Ska jag googla årets äldsta lift? Ifall det är ingen som har åkt dit så har vi ett pris. Bergbanan, årets första lift invigs. Men inte det där tåget är ju bergbanan. Mot tåget och hitta rails. Skynda dig! Livsfarlig tävling. Här finns det ingen rail i alla fall. Vad fasiken är den där railen? Vet du ens vad det är för rail? Jag tror det kan vara den där. Vilken rail då? Den där? Cementrailen. Nu har vi det. Nu är vi på gång. Vi kommer hitta första ledtråden. Är det fotspår i snön så är det ju här. Ja, det är ju fotspår. Så vi måste hitta en flagga. Alltså, är det här railen då eller? Jag tror inte vi är rätt. Nej, alltså det kan inte vara här. Här är fotspåren slut. Jaja, till nästa ledtråd. Nej, vi hittar inget. Andrea hittar 3 stycken. Men de var redan tagna, så folk är ju tydligen asgrymma på det här. Nu ska vi ringa en kille som har gjort det här eventet då, för att se om han kan hjälpa oss. Ja. Tjena Simon. Du, det går inte så bra för vårt lag här. Och vi tänkte, för att filmen ska bli ultra bra, så kanske det skulle vara bra om vi hittar någon ledtråd. Jo, du ska faktiskt få ett litet tips här. Då så här bor Eskimoarna. Och då är det i den här, vet du, Olympiadrivan. Ja, men tack. Hej då. Åh, jädrar! Nu kan vi hitta en ledtråd. Ja. Nu är vi vid iglon. Nu, och det verkar som att vi redan är folk här då. Har ni funnit något? Nej. Om ni har letat här vid huset, eller? Jag har letat. Ja, då måste ni vara utanför. Skynda dig, Oskar! Innan de tar den! Hur kan du veta var den är? Han sa ju! Vad sa han då? 20 meter upp. Ser du någon fotspår? Jag ser inte fotspår, jag ser ingen flagga. Det finns ingen flagga. Oj. Jag tror vi är sämst av alla. Iglo! Nej, det är fortfarande ingen iglo, Erik. Eskimo-hus. Där är den, Oskar! Vi har den! Åh, flaggan! Taget. Nej, vi kom inte först. Ja, men jag är faktiskt nästan lika nöjd med flaggan.
Här räcker som insats för mig. Vi har kämpat och slitit och det har gått dåligt. Men nu fann vi faktiskt en. Även om fast vi inte hittar några priser. Ska vi gå ner till prisutdelningen och se proffsen. Ja, satan, hur många har ni hittat? Ja. En gång jag hade varit lite smartare. Då hade jag kunnat vunnit den där. Här har du. Tack. Soulline. Grattis. Tack. Grattis. Tack. Goste igen. Hon har varit snabb. Du vinner jag. Tack, tack. Bra jobbat. Herregud. Superstort grattis. Tack så jättemycket. Vad tyckte ni? Var det svårt eller var det lätt? Ja, så pappa är jag ifrån så han kunde väl lite historia liksom. Ja, det var allt för denna dag. Nu är det bara afterskin som väntar. See you later, alligator.